Ja, då ska vi göra en tryckmätning. Okej. Okay. Och det är den här mattan som ska in mellan dig och din dyna. För att få en bild på hur trycket fördelar sig över sittytan. Mm. Och först tänkte jag visa de här två provbilderna som jag har. Ja, just det. Den här första, då ser du, rött betyder högt tryck. Blått är det bästa, då är det lågt tryck. Okej. Okay. Det du ser här är att det är väldigt högt tryck över sittbenen och relativt dåligt tryck framåt under låren. På den här andra bilden så är det betydligt bättre tryck fram under låren och också ett mer utspritt tryck bak under rumpan. Det är samma kille som har gjort bilderna. Men skillnaden är att här sänkte jag fotbågen, vilket gör att man får mer tryck fram under låren. Man vill alltså att dynan ska vara så långt som möjligt fram mot vaderna. Okay. Men ändå inte trycka dig i knävecket såklart. Ja, det förstår jag. Okay. Man kan också titta på bilderna på det här sättet. Och förstora dem lite. Och då ser man den här första bilden, väldigt högt tryck under sittbenen. Ja, just det. På den andra är det fortfarande mest tryck på bakdelen, naturligtvis, för där är skelettet. Ja, det är klart. Men det är många toppar, så trycket är utspritt över ett större område. Så, då ska vi ta in den här mellan dig och din dyna. Okej, då har vi den här tryckmattan mellan dig och dynan. Och då ser du här hur trycket fördelar sig på just den här dynan. Ja, just det. Så det jag tänkte är att du ska testa lite olika sittpositioner så ser du vad som händer med trycket. Ja, det kan jag göra. Så vi tar en bild på det här. Och så öppnar vi upp en ny. Ja, kan man jämföra då? Precis. Så om du nu lägger dig lite lätt framåt i knät så här. Och provar sådär då. Blir det bra? Ja. Och det kan ju jämföras med att man hänger fram på ett köksbord eller skrivbordet. Det blev en förändring av trycket. Om du lägger dig helt fram i knät. Ja, det gör det. Så här då. Ja, nu är det lite svårt för dig att se, men jag tar en bild. Ja, bra. Kan jag kolla sen då? Upp igen. Och det du ser här är ju att allt tryck försvinner från sittytan när du ligger ordentligt framåt. Ja, det är helt borta. Det ser man ju. Så du får en väldigt bra avlastning. Vi gör så här att jag tar dina fötter utanför fotbågen. Okej. Och ser vad som händer då. Då ser du att du får mycket mer tryck fram under låren. Ja, just det, det ser man där. Och alltså mindre tryck på rumpan. Vilket är bra. All förändring är bra. Om du testar att hänga lite åt något håll. Oj. Ja, det ser man ju direkt. Det blir lite mer på höger där, men det är ingenting på vänster. Men en förändring. Absolut. Och det är det man vill åt. Ja. Att sitta statiskt hela dagen är värdelöst, för då får du samma tryck. Du vill ha en förändring. Men om jag lutar mig bakåt då? Ja. Det hjälper också. Ja, Ska vi ta och titta på 3D-bilden, hur den ser ut då? Absolut. Och då ser du
fortfarande högst tryck över sittbenen. Men det är ju där skelettet är som tunnast där. Är som mest utskjutande. Men ett bra fördelat tryck ändå. Det är tryck över nästan hela sittytan. Mm. Så det här är en bra dyna för dig som fördelar trycket bra. Okej. Vi fortsätter med den. Vi fortsätter med den.